Det är tufft nu just med Pippi arm och Pippi psyke och Pippi, vad är det med Pippi? Räcker! Ekonomiskt. Jo, plånboken, hej Pippi. Hej Pippi. Vi har tre Pippi. Men jag har fonder. Är någonting som fattas där, och jag har gjort tillsammans med en som är ganska bra på sig med sponsorer som ett professionellt paket. Det är ju inte så att jag ringer upp, hej kan jag få 500 euro, utan det är som jag har som sen vad jag kan göra, vad jag kan göra som en motprestation och så vidare. Men det är någonting, synligheten så kan det ju inte falla på. Och så jag tycker inte heller jag kan falla på min personlighet, för jag är ju som ändå utåtriktad och så här. Det finns många andra svagheter i min personlighet, men just på den punkten så fattar jag inte varför någon tar chansen. Eller det finns ju de som har tagit chansen. But that's life. Men om man inte har en riktigt bra procent, om man har frågat 45 företag och fått 3. Kanske koffer som en kyrkansman måste börja ta tag i. Högre makter. Ja. Jag ska fråga vad de har för åsikter. Koffer, my man, min assistent, min wingman. En som hjälper till på är Kristoffer Nykopp heter han. Hjälper mig med tävling och träning i mångt och mycket. Ställer upp, här är koffer. Och han jobbar som deltid. Han har andra jobb, men kyrkans ungdomsstuga, sockenstugan i Malax. Därför brukar jag kalla honom för pastorn eller kyrkans man. Han har börjat skärpa sig lite på nytt nu. Han har nog lite svacka efter 400 lyft, att han blev lite... Han landade inte riktigt och ville bara prestera varenda gång. Så. Men att senast halvåret så har han nog kommit tillbaka till gamla goda Freddy. Han har växt upp lite på nytt. Ja, jag blev ett litet vakuum efter 400 sådär, att det var tungt att träna. Alltså verkligen att göra de här arbetssätten som det heter, att inte så jättetungt, eller tungvikt, men många sätt. Det är ju som man tränar. Efter VM förra gången så var ju så att jag bara kört på och vad heter det nu, bara lyft ett tungt sätt per sätt som... Jag tränar som vanliga gymrotto gör, för att det är ju så är roligast, men att det är det mest effektiva. Första andra veckan i april, jag vet inte vad vi har för datum ens. Och jag har ont i armen. Ont har jag hela tiden, smärta har jag hela tiden, men i övrigt, överallt. Men att just nu är det i benet är smärta, som är inte i en mjuk del, och det gör mig väldigt orolig. Jag var till en ortoped och även han blev orolig. Så nu har jag varit dit för 200 euro och så rymdes jag inte in i magnetröntgen i Vasa. 66 cm fick axlarna var, och jag hade väl, det beror på hur man mätt, mellan 73 och 80. Så plus att jag är tjock i alla övriga riktningar. Så det där, jag fastnade fast där inne i röret och bänken som de körde in mig på gick sönder. Och det var en fin freakshow helt enkelt på Mehiläinen i Vasa. Och den där läkaren så var faktiskt schysst och leta upp största röret som finns i Finland är gjort för 70 cent. Så dit ryms jag in heller, gudskelov. Så nu ska jag upp till Uleåborg nästa vecka på en magnetröntgen med så här öppen magnetröntgen. Och det kostar väl med 500 och så. Känns lite onödigt, men å andra sidan, har man en stressfraktur, om jag skulle ha en, så betyder det att benen i underarmen är spräckt eller vittrar sönder lite. Och det syns bara på magnet, eller kan synas på vanlig röntgen, men man säkerställer det med magnetröntgen. Så jag är väl illa tvungen att fara, men att om det skulle vara en stressfraktur, alltså en spricka eller söndervittring av benen, så då troligtvis så måste jag vila ett halvår, alltså jag kommer under en lång tid och far bort på en lång tid. Någonting som kommer över en natt.
Så att då är nog kört med VM och indirekt kanske med karriärerna. Jag börjar bli så gammal så jag vet inte om jag vill rehabba ett år och stanna, väga 150 kilo, utsätta kroppen för den risken och sen ännu göra en satsning på 2 år eller 3 år. Det känns så jätteavlägset. Så att, jag var en stressig tid här senast när den här armen kom upp. Det är så mycket som hänger i luften, men att å andra sidan behöver ju inte vara vanliga röntgen, så ju helt bra ut, så att därför tränar jag på nu att jag räknar väl kanske med att det är något ledproblem eller muskelproblem. Smärta, det tar ont hela tiden, men att jag måste träna nu. Jag kan ju vila en vecka nu, viktigaste träningstiden. No pain, no gain. Det där var 140. Nu blir det 180. Familjen. Så nu när jag är tjänstledig från jobbet så nu hinner jag ju med ändå ganska bra att sköta familjelivet. Men att ska vi säga den här sista tiden nu när jag varit så här stressig med den här armen och så där och sånt där och filma vinden. Dokumentär också med Malakta-gänget. Det har varit väldigt mycket nu och mycket kaos, om vi säger så. Så att nu tär det här på familjelivet, men det gör det ju varje år. Att det är alltid stressigt för VM. Vi slipper ju flyg i alla fall. Ja, vi slipper flyg, som Koffe säger. Vi slipper flyg. Och det är nog skönt. Det är som fart ryckt med Vasaline, hoppas jag. Du har ju lärt dig sim i alla fall. Ja, jag gick ju på simskola för några 2 år sedan, 1,5 år sedan. Så nu kan jag sim i alla fall. Så jag är bara hemma åt nu. Ja, 3-5. Yes. Det är som är tungt med träning, att tränar man 1 eller 2 gånger i veckan bänkpress så är det ju roligt att gå till gymmet och försöka göra något extraordinärt. Tränar man varje dag som jag så ska man stå och slå huvud i väggen hela tiden bara på och tycka att det är roligt. Så det är som en skillnad. Träna och gå på gym. Det är nog roligt, men det är tråkigt. Det är roligt att träna och roligt att lyfta bänkpress, men att väcker ju viss frustration att hela tiden träna när man är sliten. När kroppen skulle vilja vila så pushar man bara sig och sliter ner sig mer för att nå den där formtoppen just när det behövs. Men nej, här och att... Nej, vad gör jag? Vi ska ha 200. Ta bort 20. Ja, men vi kan lägga 20 tillbaka. Vi ska ha på någon gummi bara. Perfekt. Det var 200. 260 kommer jag att göra 4 2-år. Som 4 set 2 reps. En sån här vanlig fredagsmys. När vi snackade för en månad sedan så var armen, jag trodde det kändes i min underarm som om jag hade en stressfraktur. Alltså att det var en spricka i benet, för jag hade väldigt ont i underarmsbenet. Det var många tuffa veckor just då, samband med intervjun och senare och under de där kommande veckorna när smärtan var hård eller stor och man hade inte, jag måste ju push på, jag måste ju träna på fast det gjorde jätteont. Och gick vi fysioterapeut på behandlingar, jag var till läkare och undersökt och det var ju frågan om magnetröntgen
Så jag tog ju beslutet, eller var pappa som sa faktiskt att jag måste far. Och nu höll jag ju med honom, men jag behöver ha någon som sa åt mig att fan på magnetröntgen ungefär, som med sträng röst. Så jag for till Uleåborg på magnetröntgen, och då hade det nog blivit lite bättre, ska vi säga, veckan före jag for. Men att jag for ändå eftersom smärtan fortfarande var påtaglig. Så. Men det var ju som inte något fel på vävnader eller ben eller någonting, utan det var nog bara som mina fysioterapeuter Åke och Dennis har sagt, att det var som en, alltså hinnorna runt benen som lite så här ansträngda, spända av träning. Behandlingarna hjälpt, sen gjorde jag ett ganska gravt beslut att gav coachen kicken, min tränare Patrik Andersson kicken, inte i god, i alla fall från min sida, i som god andemening, att hans hela upplägg är ju gjort som jag tränar då, väldigt hög volym, alltså man pratar om nästan 100 000 kilo i bara bänkpress i veckan, alltså väldigt hög stora träningsmängder, och jag klarar inte av det, min arm klarar inte av det just då, så vill förhandla jag med honom lite att ska vi dra ner på träningsmängden, men jag förstår ju honom att inte vill ju han, är ju hans sätt att se på träning och så att, och när ändå röntgen inte sa någonting, så varför ska vi bara gå på mina känslor eller min känsla, smärtkänsla. Men jag gjorde i alla fall beslut att jag kände att jag klarar av den där träningsmängden, och så gav jag honom kicken, om man säger så. Och så fortsatte jag med mitt egna träningssätt, vilket så är egentligen tyngre vikter men mindre mängd. Och så hade jag en manflu under en vecka där jag hade stegring, 37,3 i stegring i 3 dagar, 3 kvällar i rad, och det är tufft, det är så fruktansvärt tufft. Så att här hade jag, och här störde mig lite. Men att nu känner jag mig jag känner mig frisk nu, att inte det är väl nästa manflu är på gång kanske så. Träning, jag är mitt livsform rent styrkemässigt, att aldrig gjort sådana bra järn på träning i alla de där bänkpressvarianterna som räknas, så att fysiken kommer inte till häng på i Sundsvall om jag lyckas eller misslyckas, att det är 2 saker, tekniken, jag har vissa dagar, vad ska vi säga, det är svårt att säga, 1 dag av 5 eller 1 dag av 8 så får jag har en väldig slagsida till höger. Alltså att kroppen lutar lite till höger. Och det gör ju ingenting som när man tränar. Jag har någon skillnad om man tränar mellan 200-300 kilo. Att jag är så pass stark så jag kan räta upp det. Men att det är faran om jag är en sån dag på i Sundsvall. Som med 400 plus så rätar jag upp det. Så att det blir. Det är som största faran. Eller att tekniken helt ska balla sig. Eller att man helt mentalt rasar ihop. Det har jag gjort på många år. Att jag minns inte. Det var väl 2008 senast jag som ballade ihop någonting mentalt. Så att det är väl där farorna ligger. Psykiskt så mår jag väl bra, alltså. Jag är lugn och sådär. Men det måste jag ju erkänna. Jag måste vara ärlig. Så tänker jag nog mycket på den här tävlingen och har tänkt under en veckas tid nu, 9 dagar till tävling nu, nej 8, och redan i en veckas tid har jag tänkt väldigt mycket på tävlingen, både före jag somnar, när jag vaknar, mitt i dagen och sådär, och det kanske inte alltid så bra att gå och fundera på saker och ting, utan men å andra sidan, hej mina känslor, å andra sidan säger min objektivitet, min professionalitet, att jobbet är gjort, bara jag hålls frisk nu, så jag kan ju det, att det är ju ingenting som är bara till far och gör det man kan och inte något annat, men att inte kan jag göra något, att känslorna säger att man är nervös, och det är mycket på spel tycker jag, att det är som man har varit känsledig nu i 2 månader, över 2 månader, och verkligen satsa hjärnet. Man skulle vilja att det skulle misslyckas nu. Kärleken till bänkpressen är fortfarande stark, att inte ha ändrats någonting. Att tvärtom, så desto mer vi umgås och desto bättre känns det. Nå, på morgonen är alltid, då brukar jag ta någon bänkpress, jag brukar bara jump då. Men på kvällen så kör jag oftast bänkpress, och då känns det nog väldigt bra varje gång
bänken tycker om mig och jag om honom. Nu just så passerar vi Repplut eller Södra Vallgrund, förstår jag. Att resa, oavsett om det är bil, flyg eller tåg eller vad som helst så, och båt, så jag mår dåligt av det. Jag känner en fruktansvärd stress av att resa. Alltid gjort. Aldrig tyckt om till far någonstans. Sen när jag är på plats någonstans så trivs jag helt. Det är inte att jag inte vill se främmande platser, men att just resandet i sig så har en så här jag får stress och ångest av det. Så. Men jag tycker det har gått ganska bra hittills. Men det är många timmar ännu innan vi är i Sundsvall. Men att vi är jättemånga med på den här resan. Vi är kanske 50 Malaxbo, vad jag vet om. Vissa kommer ju morgon fredag först. Men att klart, det känns roligt att många tar sig tid och far ut. Och kommer för oss när jag tävlar. Och jag sätter en viss press så att man vill prestera, men att visst, det känns lite rörande och hedrande och roligt ändå. Jag har med barnen på resan och det känns... Det gick bra i fjol, att man tänker inte så mycket på tävlingen, men visst, vi har kommit överens med frun och min mamma och alla i sällskapet, de sköter barnen. Som sådär att jag behöver inte fundera så mycket på det, för jag funderar nog trots att jag behöver. Så men alltså, det är som en bra sådär avkoppling och bra sätt att komma bort från för mycket tävlingstankar. Att ja, man måste tänka som så att jobbet är gjort. Jag kommer så bra förberedd jag bara kan till den här tävlingen. Att jag som inte... Jag behöver inte på så sätt ladda något desto mer. Tvärtom så behöver jag bara bromsa alla känslor som finns inom mig för att sen ge utlopp för dem sen när det är dags. Att det är som... Därför tycker jag det är helt okej att resa i ett sådant här sällskap och resa med barnen och så vidare. Att de håller i handbromsen på något vis. Att skulle jag resa utan det här så skulle jag ju som vet vara taggat från början. Och det är inte så bra att jag är nog så erfaren när jag kommer till den här lyftningen. Så att jag vet nog när det är dags och vad som behöver göras. Att, det är bara tvärtom, så jag måste bara bromsa, jag måste hejda mig själv. Det är så vanligt att man nära på tävlingarna förstör formen med till trän någonting. Att det är bättre till vila. Före jag går in och lyfter därifrån det där bakre rummet och fram tills jag kommer till bänken och lägger mig ner så jag skulle säga att det är så här tvångstankar som går genom huvudet, att det är som, jag ska bara upp. Kosta vad kosta vill, nu ska jag upp. Det är nog enda jag tänker och någon gång då så kan man ju reflektera att vitsi vad bra tryck är som publiken och sånt, så kan man ju som reflektera att nu är det min dag typ ungefär. Kanske sök lite positivare tankar, men att oftast är det väldigt så här finska tvångstankar, att nu satan ska jag bara upp det här, det finns inte något annat. Det är oftast vad man använder sig av. Sen så kan man, som jag sa, någon gång sök sådär lite rikssvensk positivitet i stämningen och som känna sig runt att wow, det är bra stämning här. Till exempel i fjol på det där 400 kilos lyftet så då så riktigt bromsades jag av att när man kom ut så var det riktigt som att man skulle komma in i en bastu på något vis, att det kommer tryck emot en och wow, tänk man, det här, man kan inte misslyckas nu, men oftast är det via tvångstankar jag lyfter. Jag typ några minuter före kan jag som tänka att vittu, vad händer nu, vad kan hända, men att just då, nej, det är på något vis man har förlikat sig med tanken då, så att det är bara som, det är väl samma sak när vad jag har förstått dem som när man har sett några dokumentärer och intervjuat sådana som har varit i strid i krig. Och jag känner faktiskt sådana som har varit på fredsuppdrag, så det är ju löjligt att jämföra med, men de säger ju att de är rädd inför och har kanske rädd efter. Men att under tiden det händer så ofta så är man inte rädd. Och det är väl som en sån här sak, och fast med all respekt för alla som har varit med om strid, jag menar inte jämför min sak, men att det var nu en liknelse där. Mina största motståndare så är ju John Aleo från USA, men ännu större kanske Fredrik Svensson från Sverige.
hur jag ser på dem, så jag har respekt för båda. Jag förutsätter att båda är i form. Och via det så kommer jag till försök till prestera mitt allt. Jag är bra lyftare båda två. Leo är med från USA, så han är mer så här stabil. Han lyfter alltid, ska vi säga 380, 390, kanske till och med 400. Men att hans spann vad han lyfter är ganska lite. Medan Svensson kan ju lyfta allt mellan 340 till 420. Man vet inte vad man har honom. Han är väldigt så där. Han tänker inte på samma sätt som vi andra, utan han har som inga spärrar egentligen. Just nu idag så känns det ganska bra. Att jag har varit väldigt nervös några dagar nu. Men det brukar vara ett bra tecken här om man slappnar av desto närmare tävlingen kommer. Och jag tycker i alla fall idag känns det väldigt så här lugnt och stabilt. All right, ladies and gentlemen, we're going to start our press conference. And I'd like to introduce to you three of our competitors. All right, here we go. First off, let me introduce our three gentlemen, starting from the right over there. Ladies and gentlemen, he hails from Finland, Fredrik Smultar. And in the center, ladies and gentlemen, our local fellow from Sweden, big round of applause for Fredrik Svensson. And a gentleman from the United States of America, Jonah Leo. Yes! Jonah! Yes, Fredrik Svensson. Vi har mötts ganska många gånger i bänkpress genom åren. Han är från Sverige, från Sundsvall. Men det var bara i fjol kanske vi har mötts när vi båda två har varit i riktigt bra form. Och nu möts vi andra gången när vi båda är i riktigt bra form. Oh, det känns bra och det kommer bli jättestort att lyfta inför hemmapubliken. Det är en stor dröm, så att det kommer bli magiskt imorgon. De flesta har ju långa karriärer och man träffas ju i många år. Och då blir det att man liksom lär känna varandra och blir som lite kompisar. Så. Mm. Jo, absolut. Jag håller med Svensson att vi är ju som en enda stor familj och vi börjar känna varandra. Och det faktum är ju att stången ljuger aldrig. Det är ganska enkelt. Stången är lastad och oavsett om man är stark rå eller inte, om man är bra med tröjan eller inte, så är det tre vita lampor och så ser man vad stången väger, så är det ganska enkelt att det finns inte tid och behov av allt för mycket trash talk och negativa känslor. Att man ska ju ändå upp till bevis, så det går ju som inte. Du vinner ingenting i längden på att vara för stöddig, men å andra sidan det här året så nu är det, fast vi är familj och så vi är ju en familj, stor styrka, men visst är det, alla vill ju vinna och alla vill ju slå den andra. Ja, så är det ju. Och det är ju som jag sa tidigare här, jag har ju varit med länge och har ju vunnit det mesta som går att vinna, men saknar VM-guld i bänkpress. Jag har fem gånger varit jättenära, alltså så nära man kan komma, så att det börjar verkligen bli dags och det kan inte bli bättre lämpat än att göra det på hemma på plan. Jag har varit på utrustningscheck och på invägning och vägde in 153,2 pers. Det var personligt rekord. Jag hoppas att det blir personligt rekord på tävlingen. Det är ganska lugnt. Att igår kväll var det lite svårt att somna. Man skulle kunna lugna ner sig, men att nu är det lugnt. Och det har varit ganska lugnt de här dagarna. Värsta nervositeten var nog hemma. Jag bara till cash in och cashar man in. Man går all in och så ändrar cashar man in eller så cashar man ut. Jag tänker gå in på 401 kilo. Nytt världsrekord, eget personligt rekord. Börja därifrån. Får jag här så är mitt minimimål räddat. Allt sämre än här så är en stor skandal. 10 seconds before we're starting. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay, folks. 401. Kate is on the board. New world record attempt. Felix Smulter from Finland. Tulen from Malax.
Felix Gunther from Finland. Driver license. Kör korten med. Du ska måste hemmet kanske. Jag måste gå på test nu. Vi syns sen. Alla hit. Och så lägger ni ett. Ta ni hand om grejerna med mig. Ja, men använd oss. Jag kan gå och lägga ett kör korten där. Lättnad. Ångest. Ångest. Vi är riktig finländare som vinner via ångest. Inte via några positiva känslor. Vi är ångest. Ja, bra pojkar. Jag är lättad. Jag är inte ens glad. Jag är lättad. Jag kände att jag var i mål. Jag var på något vis ganska säker på att jag skulle vinna fast. Två vita lampor av nio och ändå VM-guld och världsrekord. Nu var ju som på målsnöret. Ska vi börja? Nej, jag ska inte ta upp nu, tack. Men jag var nog bra för allt. Ändå är jag missnöjd med time-outvärmningen. Jag måste ju time så där att så jag skulle veta om jag skulle kunga in 400 igen. Men 385 finns på filmen. Jag bara säger boom, boom! Ja. Oj! Och som jag sa, att är det rekordet kommer till slås? Att det är resultaten kan sken i väg, som vi vet. Det var ju nästan efter i fjol, jag tänkte inte fana mig på några tröjtävlingar. Och fast jag talade varmt om Svensson och Tejena, de skulle inte fittas med mig. Nej, exakt. De skulle inte fittas med mig på nätet, så skulle jag inte fara på henne. Så de skrev att jag var the strongest bencher in the world, och Svensson har skrivit och allt möjligt. Och denna sa att, jag vet inte, ska man piss på mig inte? Jag var ju ledsen då. Så. Men så är ju det som har motiverat mig tyvärr att få hit och klå dem. Så som ni vet så är ju inte tröjlyftningen så jävla viktig. Klart, jag är jättestolt över henne och svårt att vinna allting. Det var ju otroligt! Tack, Kajtsson! Du har skjutsat mig sedan vi var i fyllot och vi var fem. Ja, ja. Det är som har gjort det. Ja. Marcus, tack för att du kom. Ja, tack. Jag glömde ännu. Det är helg, jag sover ju här. Tack Jelle för att du kom.